Vilken av de här olika kolföreningarna innehåller först mass, högst massprocent kol? Och hur hög massprocent kol har den här föreningen? Så Det jag måste göra här är att plocka fram molekylformen. För vet jag molekylformen så kan jag titta på vilken förening är det som har flest kol i förhållande till väte? Så vi sätter igång helt enkelt och ser var vi, var vi hamnar. Om vi tittar på den här så har jag eh, en, två, tre. Här har jag ett väte. Där har jag två. Där har jag två. En, två, tre. Här har jag en väte. Där har jag två stycken väte. Och där har jag tre väten. En, två, tre. Här har jag ett väte. Då får vi se var vi hamnar. En, två, tre, fyra, fem kol. Sex kol, sju kol. Så den här blir C7. H 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och så sen har vi då 8, 9, 10, 11, 12. Så C7, H12 har den. Bensen, här har vi ju ett väte ut från varje sån här för att varje kol ska få fyra bindningar. Så den här har molekylformen C6H6 sådär. Och här har vi två väten ut från varje så där. Förutom här där vi har ett väte för att få fyra bindningar och där har vi tre bindningar så vi har C1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, C7H, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, H14 på den där. Vi ska se, det här känns inte riktigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sådär. Och så sen så, vad har vi som avslutning då? Jo, då har vi den här då. Hur ser den ut? Jo, här har vi ett väte, ett väte, ett väte. Där har vi inga väten, där har vi inga väten, där har vi tre väten. Så det blir C4H36H6 på det där sättet. Så den som då har flest kol och minst väte, det är ju den här. Här har vi ett 1 till ett förhållande, lika många kol som väten. Här har vi fler väten än kol, fler väten än kol, fler väten än kol. Alltså här så måste vi ha den största masshalten då av kol. Frågan är hur stor den blir. Så jag tar och tittar på vad är molmassan för den här föreningen. Så jag tittar på molmassan för C6H6. Den är 6 gånger 12 plus 6 gånger 1,01. 6 gånger 12. Plus 6 gånger 1,01. Då får jag den till 78,06 gram per mol. Och så sen så får jag titta på molmassan för kolet i bensin. Det är 6 gånger 12. Det är lika med 72. Så mass, eh, vi ska se massprocenten då. Den får jag om jag tar då totala massan för alla kol i bensin Som är 72. Och delar med molmassan. Som är 78,06, 72. Delat med 78,06 så där så får jag den till ungefär 0,922. Så 0,922. Det här är lika med 92,2 Så svar. Nu ska vi se. Vilken av de fören innehåller störst högst massprocent kol? Svar, det är bensin. Och innehållet är 92,2 procent.